Nu har jag med mig Frida Nordstrand. Välkommen Frida. Tack snälla, tack. Hur mår du i dessa tider? Jo, men jag mår bra. Jag fick någon form av specialtillstånd att åka till Spanien innan man fick göra det. Och har varit här nu i snart 4 veckor. Så att jag jobbar på lite grann med spanska fotbollen i den mån det går i dessa tider. Hur känns det då? Alltså, få åka iväg. Du är en av de få svenskar som har fått resa iväg så till Spanien. Hur känns det? Alltså det var lite speciellt, framförallt i början. För då fick man inte resa in till Spanien hur som helst. Sen fick man inte resa inom Spanien hur som helst heller. Mm. Så att det var en rejäl process innan med spanska ambassaden i Sverige och svenska ambassaden i Madrid och spanska inrikesministeriet och så här, men där alla var superhjälpsamma och där jag känner att jag kanske måste fira jul med några av dem för att man hade så mycket kontakt med dem, så att det, ja. Till slut så spanska ambassaden i Stockholm, de skrev till slut så här: Frida, åk bara, jag orkar inget mer, åk, du har allting. Men man vill ju liksom inte fastna vid någon slags gränskontroll, så att det, så nu har jag en sån här bunt med papper som jag aldrig, ingen har tittat på dem hittills. För att så fort de ser dem, det är så mycket papper som tittar på första och sen bara, ja, vi gå, det blir bra. Men det är klart att det var lite speciellt, och särskilt eftersom när jag kom hit så var Spanien i undantagstillstånd. Och alla provinser var i olika faser som det delades upp i beroende på hur långt man hade kommit i själva hanteringen av smittan. Så att att resa mellan dem var ju jättespeciellt. Madrid var ju en helt annan fas än vad Andalusien var. Och jag som är baserad då i Andalusien, där har det varit jättelite smitta överhuvudtaget. Men man stängde ner hela landet. Så att, att komma då från Sverige där vi har hanterat det på ett helt annat sätt, till ett land där man gick från vanligt liv till total lockdown, där folk suttit inlåsta med barn och liksom stora familjer i lägenheter och inte fått gått ut överhuvudtaget, till att de sen då ska börja komma ut i livet igen. Och sen var det ju väldigt speciellt att komma in i fotbollen. För det första var det jättesvårt att resa till alla matcher, för att det har inte gått att resa som tidigare med tåg och flyg och så. Men sen också liksom första matchen och vara på plats helt utan publik och med extremt mycket restriktioner med handskar och mask och nästan löjligt mycket, löjligt svårt att säga för det här landet har varit väldigt drabbat, men mycket att tänka på. Om de tog tempen på en och man var tvungen att visa upp testresultat på att man inte har det, och det var väldigt, väldigt mycket. Och sen helt tyst, alltså när jag gjorde någon form av rapportering i vår direktsändning så hörde ju spelarna, jag störde ju matchen typ. Det är speciellt när det är så tyst på de här stora arenorna. Det är knas, det är verkligen det. Det är en speciell känsla, jag har kollat på några matcher också i fotbollen. Man hör ju liksom tränarna nere och prata, ja. Och man hör liksom bollslagen också. Bolltouchen, när någon, jag vet. Och jag kan ju tycka att jag är ju, gillar verkligen det här fake-ljudet som de lägger på, som man kan välja. Ja. Alltså det publik, för jag tyckte man vande sig med det ganska snabbt, för mycket hellre det än att det ska låta som liksom att man är på en träning. Men på arenorna så kan de ju inte lägga på det, så att där är det ju ännu mer det här att man liksom, man verkligen hör allt. Det är så få på arenan då också. Det är bara, i Spanien har det varit 4 tv-bolag som har tillåtits, och sen är det bara det som är kring lagen liksom och produktionen, så att det, nej, det är väldigt speciellt. Men jag tycker samtidigt så tycker jag det märks på fotbollen att det saknas något. Alltså att spelarna också saknar ju en liten geist som blir framförallt att spela på hemmaplan. Liksom. Den fördelen har ju försvunnit. Mm. Men jag tycker ändå att det kompenserar så mycket att fotbollen är tillbaka. För bara att känna själv liksom, att det är fotboll, att det är La Liga varje dag här. Det är liksom, för det första är det enda folk pratar om nu. För att de har bara pratat om corona och nu pratar de bara om fotboll. Men sen blir det varje dag bara, åh, idag. Man har haft sånt längtan efter livesporten. Ja. Det är ju skönt, eller skönt, det är häftigt tycker jag när alltså sport betyder så mycket för ett helt land. För Spanien, de är väl ganska sportintresserade om man säger så.
Alltså det är ju liksom, det som är den största skillnaden upplever jag, det är att det berör alla på något vis. Och att det är inte så inriktat på, folk är inte så inriktade på sitt eget lag, utan folk kan om alla lag och liksom kan titta på vilken match som helst. Och det går helt över, det liksom spelar ingen roll om det är barn eller tanter eller farbröder. Eller, det är liksom inte uppdelat på det viset. Och alla ser fotbollen tillsammans, vilket jag tycker är väldigt kul. Men verkligen, och sen är det ju, man blir väldigt medveten om att fotbollen har ju varit ett sätt för många att koppla bort sånt som har varit jobbigt. Och varit det som alltid finns tillgängligt för kids i krigsdrabbade länder att gå ut och liksom kicka boll på någon bakgård. Eller för liksom folk i favelorna eller liksom framförallt i tuffa tider så har det varit en flykt. Och samma sak för en själv, liksom att man flyr ju någonting med att titta på en fotbollsmatch på tv också. Och det blir så tydligt att nu när det behövdes som mest så har det fallit bort. Jag vet att när jag intervjuade Jan Andersson, som för övrigt man blev lite så här, håller han på att tappa det? För att han har ju aldrig varit utan fotbollen på det här sättet liksom. Nej. Och han sa också det att det är ingen kris eller kaos situation i hans liv har varit utan fotboll liksom. Och det, alltså det är Olof Palme när han sköts, det var rikskaos och sen åkte han ändå först spela en match och sen titta på en match och sen titta på match på tv på kvällen. Så det har alltid funnits där och det blir ju jättespeciellt när allt det tas bort, verkligen. En tomhet. Ja, men det förstår jag när man har haft någonting sådär hela livet någonstans eller större delen av livet och så försvinner det bara puff. Men vad gör jag nu? Alltså det här har alltid följt, det här var min passion. Det blir ju någonstans... Ja, jag förstår det. En tomhet som dyker upp. Och någonting att liksom, som man kanske verkligen hade behövt under en sån här tid. Och tänkt om då som har varit inlåsta. Att många kanske då flyr in i böcker och film och sådär. Men att ha någonting som just livesport. Känns ju som att det är där och då. Och det är nu det händer. Och att det försvann också. Gjorde ju att alltså lyftet när spanjorerna fick börja titta igen. Var ju, och de var ju också väldigt besvikna över ljudet och att det blir inte samma sak och så vidare, men samtidigt så, det blir nästan löjligt, man bara hör dem prata om vad man lyssnade så pratade det fotboll liksom. Jag tror att de verkligen behövde det. Härligt att det, jag ser den förändringen någonstans också, att det kan bli så skillnad av fotboll, det är häftigt att se, tänker jag. Var kommer ditt sportintresse ifrån? Jag vet inte, alltså jag kommer från en idrottande familj överhuvudtaget. Både fotboll men annat också, mycket golf och så. Så det är mest bollsporter i och för sig. Men det har alltid varit både sånt som har utövats och tittats på i min familj. Men sen att jag kom in på, alltså så att jag tittat på det har väl alltid varit naturligt. Men att jag kom in på att jobba med det var egentligen ganska slumpartat. Jag gick teaterutbildning och jobbade som skådis i typ 2 år heltid innan jag började lite smått jobba med tv och sport. Och sen så blev jag liksom kvar. Så att det hade precis lika gärna kunnat blivit något annat eller fortsatt med teatern. Men det var väl lite grann att jag började jobba med det var att jag jobbade med teater. Och då var det ganska vanligt att folk som gjorde det också gjorde lite radio och tv på sidan av. Och då... Så var jag också utbildad personlig tränare och var intresserad av sport. Så jag gick in och gjorde några avsnitt egentligen av klubbfotbollssnack som fanns då på lokal tv. Och sen på den vägen liksom. Sen gjorde jag lite mer av det och pratade mycket skador och rehab och såna saker. Och sen i den vevan så blev det blev mer och mer. Och sen så tipsades jag om att de sökte folk på Viasat. Och då sökte jag och sen så tänkte jag att jag skulle ta ett litet sabbatsår från teatern, men så blev jag kvar. Så det var lite av en slump då? Att du hamnade i... Absolut, nästan helt och hållet slump. Men jag tror att mycket, dels är det väl att det inte är så olikt teatern. Alltså det är ju att det jag gör i alla fall, som är mycket att förmedla en känsla från en arena eller så. Det är ju mycket improvisation och berätta någon slags story, så det är ganska likt. Och jag turnerade runt då också i teatern, men nu var det lite bredare, lite mer över världen. Och sen så
så tror jag också att det är mycket var i språken, att jag pratar flera språk som underlättade. För jag började ganska tidigt när jag började med sporten på Viasat, så var det ju ganska snabbt att jag liksom började jobba med Champions League. Och det var ju språken liksom. Möjligheten att kunna intervjua de spanska spelarna som är ganska många. Så du har lärt dig spanska via jobbet då egentligen? Nej, jag bodde i Spanien när jag var liten. Jag har så hört att, något om det. Vi flyttade hit alltså till Spanien när jag var 10. Och sen flyttade vi hem, eller jag flyttade hem när jag började gymnasiet egentligen. Men då, så spanskan och engelskan, jag gick i engelsk skola men i Spanien. Okay. Så det är liksom funnits där sedan man var liten. Och när man är så pass liten så blir det ju ungefär lika mycket ens egna språk. Liksom. Mm. Så att språken har ju varit det som har underlättat mest för mig i mitt jobb nu egentligen. Mer än något annat. Jag har liksom inte gått journalistvägen, utan jag har gått teatervägen med språk, om man säger så. Ja. Vilket är ganska intressant, för att någonstans så, apropå att liksom vad man väljer för vägar, men jag tror inte att det finns någon rätt eller fel, för att min är absolut inte given eller rätt, och har heller inte, jag har ju många gånger tänkt att jag ska kanske gå tillbaka till teatern eller göra något annat, men för mig har det varit mötet med människor. Dels så gillar jag i för sig pulsen och det här med att förmedla någonting, vara någon slags ge närvarokänsla till tittarna i en tv-soffa. Men framförallt så är det mötet, intervjumomenten liksom, som är det jag verkligen brinner för, som har gjort att jag inte har gått tillbaka till teatern. Vilken intervju som har gjort, skulle säga gjort, vilken person har gjort mest intryck på dig? Vilken svår. Man får ofta frågan liksom vem som är trevligast och mest otrevlig och sådär. Men mest intryck, alltså det är så himla många. För att det vi har gjort ganska många mer djupgående intervjuer inför mästerskap. Då vi har hängt rätt länge hos folk hemma hos och träffat anhöriga och liksom. Och då blir det ju liksom den här, det blir ju som att man har känt varandra i 20 år. För att man får träffa mormor och hund och barnens kompisar. Och man får sån otrolig liksom grund på vilken personen är. Men det är väl egentligen, det är väldigt många ögonblick där jag har känt så här, oj, för att man kommer bakom personen. Och jag brukar säga det att liksom, personen bakom prestationen, det är det jag vill få fram någonstans. Att det finns så mycket bakom, så många människor bakom och ofta så många stories som man inte hade en aning om. Men det är klart att alltså, vissa griper tag i en och bara rör om som en virvelvind. Och det är allt från bröderna Kronvall, vars pappa dog. Och att sitta och prata oerhört länge med deras mamma. Om hur hockeyn liksom blev räddningen. För att det var det stället där hon visste att hennes tre pojkar kunde koppla bort det som hade hänt. Och hur hon satt där och frös i dessa ishallar. Och liksom sov på läktarna för att hon inte sov på nätterna. För att hon låg med alla barna i samma rum och lyssnade så att de andades. Liksom. Och så tajt som jag kände att jag blev med deras mamma på en intervju eller liksom på ett sådana stories som man inte. Och jag gillar ju när det blir så tydligt att sporten kan vara så mycket mer än bara sport, som i det fallet, att det är liksom räddningen, det som gjorde att de klarade den situationen när pappa plötsligt inte vaknar och pojkarna hittar honom i sängen, och då är hockeyn det blir familjen, det blir det som räddar dem ur situationen. Och sådana fasen, det är rätt många. Alla har ju sin ryggsäck liksom med det de själva har varit med om. Och ibland så tycker jag att vi är lite dåliga på att lyssna. Om man bara lyssnar så ibland tar det ett tag. Och sen plötsligt så kommer man under den där eller bakom den där muren. Och så ser man att oj då, det finns jättemycket. Och jag tycker att det är så fint när det också kommer fram. Att man får se att den här som man själv kanske har som en värsta hjälten är
kanske varit med om någonting otroligt starkt som kan hjälpa många andra att få höra. Så sånt tycker jag, och det finns så många, men just att när man liksom då tittar, det blir tydligt också, det är tre hockeysnubbar som är så här hårda, alla håller på med hockey, sen är det två som fortsätter mest, men Niklas Kronvall som liksom väggen som är så stenhård på isen, och så sen är som en nallebjörn och världens snällaste, men som också har en så otroligt liksom gripande story. Det, när man får ihop de bitarna, jag tycker det är skitfint. Och så många som hörde av sig efter den intervjun, och inte bara när liksom, att det är folk som tittar som är hockeysnubbar, utan mammor, rätt mycket mammor hörde av sig och var så här, tack för att vi fick lära känna deras mamma, för jag känner likadant, eller jag har varit med om, eller vad det nu kan vara. Så en sån, det var ju en sån här jättestark. Och sen Michel Tourneus är också en sån här som jag tycker är att se två pojkar som växer upp i Fittja som älskar Botkyrka och Fittja. Deras mamma som är liksom blondare än mig och som bara, alltså så mycket som hon brinner för Botkyrka och säger att det är den bästa platsen nu i världen för barn att växa upp. För att det till en början, för att det liksom pratas alla språk, det lagas all mat, alla dörrar står öppna. Sen går det till en viss gräns och då är det jättesvårt att leva där efter en viss ålder, för då blir valen svårare. Men att träffa Michel Tourneus och liksom prata om hur han friidrottstränade i samma skor i flera år. Och de var alldeles för stora i början och alldeles för små i slutet för att han hade inte råd med skor. Eller att han inte kan äta cornflakes för de hade inte råd med mjölk till cornflakes. Utan de åt cornflakes med vatten. Det är sådana där stories som man bara, det, som man inte, folk kanske vet. Och när det kommer fram och hans då stolthet och glädje och hans Botkyrka tatuering kontra att det faktiskt var jäkligt tufft, är så fint att lyfta. Och när man sitter där med dem då liksom på det här taket på 16:e våningen och tittar ut, och hans brorsa nu är polis och han själv då friidrottsstjärna, och när de berättar om sina uppväxter med sån stolthet också. Ja, men du vet, de bitarna, det är det där. Det är mina bästa stunder liksom, när man får ta del av de här liven som inte framgår. För där sitter vi och kritiserar och liksom hyllar när det går bra och dissar när det går dåligt. Men vet vi någonsin vilka personen är bakom? Det är inte så ofta. Och jag gillar verkligen när man får lyfta fram dem. Det är också att de är människor, tänker jag, som du säger. Många kan nog tänka att de är lite så här övermänskliga för att de bakom sin sport och det de gör. Så tror jag verkligen som du säger att man bör komma ihåg att det är människor med känslor som har en ryggsäck, som du säger. Och det är det som är, det är intressant tycker jag också. Jag gillar att ta för människor och stories. Därför jag håller på med podden som jag också gör. Så det är, ja, vad kul att höra. Och just också att det är människor, och också att det finns så många människor bakom människorna som har gjort det möjligt. Mm. Och vilka är det? Det är inte alltid som det är mamma eller pappa. Ibland är det, men ibland kan det vara någon lärare som såg just dig. Eller en tränare som verkligen trodde på det, eller en kompis. Alltså det finns så mycket, och jag tycker att det är så fint också, för de här storiesen kan ju verkligen inspirera andra. Så inspirera kidsen idag som har de här som idoler. Och när de då får veta att just det här är också människor som har gått igenom saker, så kan ju det verkligen hjälpa, tänker jag. Verkligen. Det är ju sånt som inspirerar, när man förstår att det finns en människa bakom också. Och det finns människor bakom de människan också som har gjort att de har lyckats någonstans. Så det är verkligen. Jag tänker att allt är någon slags resa liksom. Ja, precis. Vad har du lärt dig från alla intervjuer? Du har gjort ganska många intervjuer med väldigt många olika människor. Vad har du lärt dig? Vad är det största som du har lärt dig? Alltså rent tekniskt så har jag ju lärt mig mitt sätt att liksom få fram det jag, eller landa där jag vill. Vilket inte alltid är samma sak. Det kan ju vara helt olika situationer. Alltså det är inte alla man vill att ska bara... Alla har inte tragiska sorgebakgrunder. Men jag brukar säga det ibland. Liksom, framförallt när det var i hela MeToo-svängen. Eller man pratar om hur det är att vara tjej i mansdominerad värld. Och så där, så
tycker jag att jag har haft väldigt tur. Jag har haft väldigt många män som har peppat och hjälpt mig och stöttat. Men däremot så när jag började så får man väldigt mycket råd om hur man ska vara och inte. Och mycket om liksom det här med hur man är en bra reporter eller journalist. Och mycket har ju varit det här i sportvärlden också, att man ska ställa de tuffa frågorna, vara den här hårda journalisten. Mm. Och där har jag nog känt att jag har tjänat väldigt mycket på att inte lyssna så mycket på det där, utan vara lite gås och locka det in av. För att för mig har det någonstans, jag tror att jag har säkert tagit till mig en massa saker som har varit dåliga, men den biten har jag ändå känt att det är så viktigt att lägga lite mindre fokus på hur man ska vara själv och faktiskt lyssna på den man pratar med. Mm. Och det tror jag är, jag tror inte att jag hade gjort det här idag fortfarande om jag hade lyssnat på de här råden om att ställa de tuffa frågorna. För mig är det ren logik att vill du få någon att prata och öppna upp sig och erkänna någonting, så ska du inte vara dryg liksom. Då ska du få den att känna sig jävligt bekväm rätt snabbt, och sen kommer du få fram de svaren som du vill få fram med de tuffa frågorna. Så jag tycker att det är min så här, när folk säger så här rysningar och bara tänker, vad bra det går för er med tuffa frågor, för jag tycker bara att det är ologiskt liksom. Och det gäller ju var som helst. Vill du få någon dit du vill, hur gör du då? Gör du det genom att vara hård och dryg och på, eller genom att liksom lirka? Och där, det är väl det jag har lärt mig ganska mycket kring, att känna att oj, här finns det någonting, och så liksom, här stannar vi och så får fram. Vilket ibland har lett till att det blir så här, jag måste bryta det här mönstret, för jag kan inte sitta och grina med alla. Liksom. Det blir inte bra om alla gråter i mina intervjuer. Mm. Och ett tag vet jag med några av våra svenska spelare ute i Europa, så kallade de mig för samtalsterapeuten ett tag. För de tyckte att det blev alltid så känslosamt när vi skulle prata. Jag vet någon gång när de skulle göra på löpande band inför ett mästerskap, då var det så här, att när en kom ut och var så här berörd, så kom nästa bara, nej jag orkar inte idag igen. För att det blev alltid så känslosamt. Så det kan ju också bli att man alltid hamnar i det. Men jag tycker någonstans också att idrottsmän och kvinnor har ju ofta den här starka, hårda attityden. Då vill man gärna komma bakom det. Mm. Så det blir lätt att jag hamnar i känslor. Då märker man ju också lite grann. Det var någon spelare, jag ska inte outa någon, men det var en spelare som sa att nej, men nu vet jag vad du gör. Jag har kommit på knepet. Och så hävdade han att jag lägger huvudet lite på sned och gör något speciellt när jag vill liksom få fram det här snyft. Så att då kände jag att nej, men nu måste jag byta, så nu gör jag inte det längre. Men du vet, sådana saker att man märker så här, nu börjar han bli, nu är han lite ledsen här. Men i övrigt, vad jag har lärt mig själv som person, är väl någonstans att folk som har varit med om saker hittar gärna varann. Alltså det är lättare att prata med någon som har varit med om någonting också. Mm. Oavsett vad. Och du behöver aldrig egentligen landa i det, utan man känner av det. Och jag tror att folk som har varit med om väldigt mycket eller någonting väldigt stort, det är väldigt ofta folk tyr sig till dem. Och vill prata med dem och vill ha stöd av dem. För att man har någon liksom aura av, om det är något man känner av. Liksom, att folk som inte varit med om någonting och har en naivare kanske inställning till vissa saker, de går man inte till när man behöver prata. Mm. Och jag tycker ofta att det är så intressant att man landar i samma, det spelar ingen roll vad, en kris eller en sorg eller ett kaos eller någon situation, så känner du och hanterar ofta väldigt, väldigt lika. Och då kan det kvitta om det är någon som dog eller en tävling du förlorade eller en tsunami du var med i, eller, så kan det också vara ett väldigt, väldigt likt sätt att hantera det eller att ta ur det och så vidare. Och det tycker jag är så intressant, för då det lättar om man vet att det är fler som har varit med om exakt samma känslor liksom på något vis. Samma förlopp, fast deras grej var något helt annat. Då känner man sig inte så jäkla ensam i det. Och det är därför jag tycker det är så viktigt att man pratar om det också. Att man är en förebild i det, att det ibland är det jävligt tufft, oavsett anledning. Och väldigt många känner som du, fast deras anledning kanske är en helt annan. Mm.
Mm. Och det tycker jag blir så tydligt. Att man, och därför är det också lättare att prata då med folk. För man kan liksom lättare plocka fram det. För man vet att det är samma för den som för någon annan och någon helt annan. Där situationen har varit helt, helt olika. Och det tycker jag är intressant. Att vi hanterar, sen är det klart att vissa klarar av det och andra inte. Och man hanterar ju förstås på olika sätt beroende på vem man är. Men att känslor är vad de är på något vis. Mm. Och det är jäkligt viktigt att påminna folk om att man inte är ensam, varken i med- eller motgång. Liksom. Det här får ju mig att tänka, jag lyfter ganska mycket i min podd om min egna psykiska ohälsa. Jag fick finnar när jag var i mina tonår, när jag var 15-16. Fick finnar akne, blev väldigt osäker på mig själv. Tyckte vi dålig självbild, väldigt dålig självbild. Frågan jag ställde mig själv var väl att om jag ser inte riktigt bra ut. Och det blev en skam för mig att berätta just om det här för någon egentligen. Så jag höll det här ganska lång tid inom mig själv. Och berättade inte för någon vad jag kände. Vilket det här, några år senare, jag blev 18. 17-18 så började jag gå ut på krogen. Började dricka alkohol. Och alkohol någonstans blev jag rymde från mina känslor för att jag inte vågade prata ut vad jag egentligen kände. Inombords. Och sen med senare så fick jag panikångest för att jag vågade inte tala ut om de här jobbiga sakerna, för att min kropp egentligen sände signal att det är någonting som är fel, någonting stämmer inte. Men jag lyckades som sagt ta mig ur de här liksom jobbiga grejerna. Jag började prata ut om med kompisar. Jag började snacka med min podd nu om det och hittat någonting som jag verkligen gör och är intresserad av att jobba med människor, utveckling och den här podden då. Men jag blir så intresserad, du pratar om att gå igenom tuffa saker. Och vad har du gått igenom för tuffa saker? Och hur har du tacklat det? Men ganska, ganska många. Liksom. Och på olika sätt. Men framförallt så tror jag att det som har blivit väldigt tydligt för mig. Som om man ser till vad jag har för issues. Som kommer med mig i alla motgångar. Så är det den här kampen mellan självkänsla och någon form av självförtroende. Att det är två helt olika saker. För jag har alltid uppfattats som den som har väldigt gott självförtroende. Vilket ju kan vara sant. Men det är inte samma sak som att ha god självkänsla. Och där tror jag att mitt har alltid varit kring att prestera och leverera. Och höga krav på mig själv och på min omgivning. Och haft svårt för svaghet. Liksom, för att visa mig svag och svårt för att hantera folk som är svaga om de inte är svaga på riktigt. Jag blir väldigt liksom berörd och ska hantera och lägga mig när det är synd om folk på riktigt. Men när jag inte tycker det. När det inte lever upp till vad jag tycker är synd om, så tycker jag att det är svårt. Och att jag har jobbat mycket med mig själv med liksom straff och belöning. Att man måste prestera för att kunna få njuta eller få vara glad. Och måste leverera. Och jag tror att det har levt med även i när det har varit svåra stunder. Att i sorg eller så blir jag likadan. Att då ska jag aktivt jobba mig igenom det. Och jag ska inte, och det är ett sätt att inte känna så mycket. Att hitta då, och som du säger, vissa hittar alkohol eller jag tror säkert i sportvärlden också. Alltså att det är så många som, där sport, själva idrotten kan bli en räddning. Men det kan också vara det som man gör för att glömma allt annat för mycket. Och sen då, när det tar slut eller när du inte vinner den där tävlingen eller vad det nu kan vara. Så att jag försöker fortfarande, men jag försöker jobba väldigt mycket med att liksom stanna i känslan och inte hela tiden flyr eller sysselsätta mig. Jag har jobbat väldigt mycket alltid och det har varit en sån här att det ska man göra. Och då är man ju duktig liksom och då kan man njuta av när man inte ska jobba. Men jag har inte kunnat hantera att inte göra saker. Och jag tror att den grejen att försöka liksom bara landa i saker och tillåta att nu känns det så här och det är okej. Och det kommer inte kännas så för alltid. Men just nu gör det. Den flykten, alltså, för vi är elever, vi är ju mycket prestationsgenerationer som kommer och att det ska gå snabbt nu, ännu mer de som kommer nu och det blir samma sak där, att
man ska förbi känslorna, man ska över sorgen, man ska hantera, så ska man skriva en bok om det, så ska man liksom, eller allt ska gå så, allt ska lösas. Och jag har nog varit jättedålig på att vara i nuet och faktiskt njuta av processerna liksom, och allt ska vara sen, bara det här är klart, eller nu måste jag göra, och så fort jag har känt för mycket eller drabbats av någonting så måste jag göra något annat för att fokusera på det istället. Så jag känner ju ändå, det är lite samma sak som du beskriver där, att man hittar något annat, en tillflykt i någonting annat. Mm. Och att det inte är förrän man börjar prata om det eller förrän man börjar känna det som man faktiskt kan göra någonting åt det, tror jag. Hur blev du medveten om de här sakerna? Dels, jag tror att jag alltid har vetat om det, men jag tror att jag mer har lyft det som något positivt. För att det har också tagit mig långt, liksom, jag har inte fått någonting gratis i form av att jag har varit någon talang i någonting eller liksom att någon har upptäckt att jag har varit bra på någonting, utan jag har alltid fått berätta för folk att jag tycker att jag är bra på det här, kan inte jag få åka på Champions League, jag känner att jag skulle kunna göra de här uppdragen, men och den drivkraften att visa sig duktig och att prestera och att leverera, den har ju gjort att jag har tagit det här yrkesvalet och också att det har tagit mig från ett jobb till ett annat liksom. Men då tror jag att jag har fokuserat på att det här är så bra, att jag skinn på näsan och jag tar ingen skit, och det är också det att jag ibland, framförallt när jag var liten, jag satt mig liksom i skiten för att jag jobbar bäst i motgång, att jag liksom måste ha motbevisa folk, jag var mycket i liksom trubbel när jag var liten, och då gick jag i en engelsk skola här i Spanien och det var skoluniform och skamvrå och liksom, och jag var så otroligt trotsig för att jag blir bäst då när jag får se emot och tycka, och ibland så måste man ju välja sina strider, och det har tagit mig tills nu kan jag säga det, men jag ska inte säga att jag gör det, jag tar alla strider, och att jag ska vara så liksom hård och på, och det har jag försökt se som något positivt, men det är ju bara jobbigt för mig själv och ansträngande för alla i min omgivning när man alltid ska vara så aggro. Ja. Så att, och visst, det kanske behövs i vissa yrken, och i mansdominerade branscher så absolut, då kan det ju behövas armbågas till viss del, men ibland tror jag att jag har gått in i strider som inte ens behövs liksom. Så att, men att jag har nog alltid vetat om det, men inte sett det som någonting som är speciellt jobbigt för mig, utan något positivt. Men däremot så har jag gått och pratat med psykolog i omgångar och tycker att det är typ det bästa ever. Alltså det ska ju alla göra, det spelar ingen roll. Det ska man göra. Jag har gjort det när jag har mått jättebra också, för att jag tycker det är så fantastiskt bra. För man måste hitta rätt förstås, men när någon bara börjar så här skala av och så här, men vänta nu, stopp, och så börjar man verkligen prata om det man behöver prata om, för att jag fick ju höra av min psykolog att säga, men du pratar ju inte om dina känslor, och jag tänkte, men vadå, det är det enda jag gör, jag pratar ju konstant och jag pratar känslor med alla i alla jäkla intervjuer och allting liksom. Alla kommer till mig med sina problem och alla öppnar upp sig med mig, fast jag pratar ju inte om mina känslor. Utan jag pratar ju bara om alla andra känslor och om allt mellan himmel och jord, men aldrig om liksom en grej. Mm. Jag tror där lärde jag mig lite grann att mitt intresse kanske för andras problem är i kanske någon slags brist på att hantera mina egna också. Ja. Faktiskt. Vad intressant. Vilket jag tror, alltså, man ska inte underskatta. Jag tror att det är jättebra och viktigt att få höra om andras stories för att liksom känna att man inte är ensam och känna att inspireras av vad andra har gått igenom. Men jag tror att det är väldigt lätt att tro att man är i kontakt med sina egna känslor, eller att man som i mitt fall då, att jag tycker att ja, men om det är någon som pratar känslor, alltså jag har alltid varit sån här som ingen får, när jag var liten så fick de säga till mig att vara tyst vid matbordet så att min lillebror skulle kunna få berätta någon grej om sin dag någon gång liksom. Jag pratar ju så mycket. Och där har jag känt att det kan inte vara sant. Vad menar hon? Det är det enda jag gör. Och med henne också. Jag bara pratar och pratar. Du pratar ju om allt, men inte om det liksom. Så att det tror jag
att där och att också kanske då lätta på det lite grann ibland. Jag tror en jättebra tips som hon gav mig, det var att inte alltid känna att så här, men om jag ska berätta om något jag känner så måste jag få en lösning. Liksom. Då måste den jag pratar med säga så här, jaha, men då gör vi så här, och så måste den förstå, och så måste att jag förväntar mig, om jag berättar någonting för dig så kan inte jag förvänta mig en reaktion som ska vara på ett visst sätt. Och där att så här, du måste börja sippra ut lite, bara säga så här, nu känner jag så här, till vem som helst i min närhet. Liksom. Till en chef eller till en kollega eller till en sambo eller till vad som helst. Och sen ingen mer. Sen kan det vara där. Mm. För att jag blir så liksom, uppförstorat. Och då ska vi liksom då ska vi liksom gå igenom allt. Och så ska vi måste den ha en lösning och vi måste landa i någonting. Och det tror jag att var ett jättebra tips. Att hon är så cool i att så här, men, prata lite grann om det. Och sen släpper du. Och sen går du och tar en kaffe och gör något annat. Så att man, det behöver inte bli så dramatiskt alltid. Och att hon också varit så här konkret i att sätt dig i bena. Behöver du prata med någon, gå ut och gå med någon. Sitt inte mitt emot och vara så här, jag som då är så konfronterande i allting. Gå ut och gå med någon. Och det gör jag mycket i min intervju också. Att man inte bara sitter, riggar upp massa strålkastar och sitter liksom där det blir lite så här, utan att man går ut och går, man sitter på en bänk eller man fikar, så att man tappar lite känslan av att det här är en konfrontation. Mm. Hur shit, jag fick så många tankar när du berättar allt det här. Hur är det idag då? Vågar du liksom prata om dina egna känslor? Hur ser det ut på? Ja, men jag tycker det, och framförallt så tror jag att jag tycker att det är så pass intressant idag. Mm. Att förut har jag bara tyckt att jobbigt är jobbigt och positivt är positivt. Och jag vet att det var någon som beskrev för mig alltså, vad ska man säga, livskänslan eller processen som någon slags cirkel uppdelad på fyra, där man helst då vill vara i ett flow, som är, om man säger att en tårtbit är flow. Mm. Och då, där vill man ju vara när allt går bra, man är på topp, man trivs. Men att efter ett flow måste det alltid komma ett low. Liksom. Du kan inte alltid vara kvar där uppe. Det måste ju finnas ett ner. Mm. Och den vill man ju alltid fly. Då vill man ju studsa tillbaka upp liksom, på flow igen. Och att det är där man gör fel. För att då måste man kunna dels få vara kvar i low. Och så sen börja gå vidare till någon form av så här, bygga upp. Jag tror att de kallar det cocooning. Om jag inte minns fel. Ja, att man ska liksom ta hand om sig, gå in i en liten kokong där och ta hand om sig själv lite efter ett low. Liksom. Ett low kan ju vara att man någonting drastiskt händer. Man får sparken eller man separerar. Men det kan också vara bara att man mår dåligt. Eller det kan vara precis var som helst. Och efter ett low, att man då måste dels våga vara i det. Men sen också komma in i någon slags att ta hand om mig själv. Vad behöver jag nu för att må bättre igen? Vad kan jag göra för att hjälpa min kropp och mitt huvud för att komma tillbaka till någon slags preparation, tror jag de kallar den sista. Mm. Nu hittar jag på en egen här, men typ så. Som liksom blir det där du då har kokonat och börjar känna dig stark igen och känna att okej, okay, nu kan jag börja förbereda mig för att vara på ett flow igen. Och den tyckte jag var så bra i att någonstans känna att du kan inte hoppa från low upp varje gång. Du får inte bara studsa upp. Du måste våga vara i en dålig fas, en dålig period eller en sorg eller en motgång. Och sen ta hand om dig själv lite grann. Den är jag skitdålig på. Men sen liksom börja. Jag vill gärna hoppa från. Till preparation gillar jag. När man ska börja så här. Okej, okay, hur ska jag lösa det här nu då? Vad ska jag? Mm. Men att faktiskt vara i de andra tårtbitarna också. Och ser man det så tycker jag att det blir lättare. Än att liksom bara. Och då är det jag gillar. Jag tycker det blir intressant. Min egen process blir ju intressantare. Mina egna lågvatten blir liksom intressantare än bara jobbiga. Om man börjar tänka på det på ett annat sätt. Mm. Än att man bara ska fly från det. Ja, men det tänker jag att man. Om man aldrig mår dåligt, hur ska man veta vad som är bra då någonstans? Exakt. Nej, men det är precis så är det ju. Det vet vi ju, vi är ju logiska och säger det. Men det är en annan sak att faktiskt leva efter eller känna det. Men jag tycker att det är exakt det som är grejen. Och inte bara det, utan också att om det är något vi brukar säga och vet är väl att man lär sig av motgångar, inte av medgångar.
Så det är klart det är så. Det är egentligen det bästa för oss är ju när det inte är flow. Men det är svårt. Det är skitsvårt liksom. Om man är en sån som gillar att prestera också så är det tuff. Ja men precis, det är våra motgångar någonstans som vi blir bättre människor. Vi lär oss nya saker. Vi bygger någonstans vår karaktär tänker jag. Det är då man utvecklas egentligen. Men som du säger, det är ju lätt när man väl är i den här motgången. Varför får jag den här? Varför går jag igenom den här jobbiga grejen? Varför händer det här med mig? Varför blir jag av med jobbet? Det är så lätt att fastna i de jobbiga tankarna just då. Men sen blir det också bättre. Och bitter på sig själv och bitter på andra. Och kanske liksom också, alltså jag tror att framförallt så att man, det är så att man hamnar i någon form av orimliga krav på sig själv alltid. Så man egentligen kanske inte ens är krav, utan det är bara liksom som den som jag har gått och pratat hos, som ofta påminner mig om att det sitter en sån arg person, sån sträng person på min axel så ofta. Och att säga, varför då? Varför gör den det? Liksom? För att man ska vara så hård mot sig själv. Istället för det logiska egentligen, om man skulle få sparken, det är ju att känna att oj, nu ska jag ta hand om mig själv och se till att jag, men det gör man ju inte. Man tycker, ja visst, man kan ju tycka synd om sig själv. Men man skyller ju på sig själv eller blir bitter mot andra. Och att hitta den här balansen i att låta det gå i cirklar och inte alltid vara på samma sätt är ju det svåraste. Men det är ju jättenyckel om man kan i alla fall tänka så. Sen kanske man inte alltid känner det. Men att ändå tänka att ah, okej, men nu är det här skit. Liksom. Men det får vara det. Och det är okej ett tag. Hur, du nämner det nu, att du inte var så bra på det, men hur gör du idag för att ta hand om dig själv, skulle du säga? Nej, men jag skulle erkänna att jag skulle kunna säga nu så här, jo, men jag unnar mig själv, men jag är ju sån som unnar mig som för att jag har förtjänat det. Så jag är ju fortfarande, jag måste ändå säga att det är ju väldigt mycket att man ska plågas för att sen förtjäna att unna sig. Men det är också, till viss del så tycker jag också att det är mycket, för mig är det mycket träning och jobb som blir mitt liksom, där jag piskar mig själv väldigt mycket. Och då kan jag unna mig. Men jag har blivit bättre, eller jag har blivit faktiskt ganska bra på att mikropausa. Eftersom jag har jobbat mycket och jobbat på konstiga tider och sådär. Så har jag inte haft lediga helger eller och jag har haft en otroligt lång period av alldeles för lite sömn. Och det, där tycker jag att jag blir bra på att små unna mig. Att jag liksom kan allt från sova till bara pausa till att byta fokus och göra något annat. Men också till att minisemester. Jag kan ju timmes semestra och sådär. Och eftersom jag reser mycket i jobbet så har jag väldigt ofta sett till att liksom ta en extra dag någonstans. Eller ta dit familjen och så. De har åkt med väldigt mycket och då har jag också kunnat göra att men då stannar vi där i 2 dagar och så tycker folk, herregud, ska ni ha semester i Singapore i 2 dagar? Ja, så bra semester, för att då max njuter jag. Så där har jag blivit ganska bra på att inte liksom hänga upp det på att ja, men om ett halvår då har jag 5 veckors semester, utan jag kan ta en dag som jag verkligen, men mitt problem är att jag måste känna att jag förtjänar det. Och den är superdålig. Det ska man inte behöva känna. Men så har jag jobbat lite grann. Att jag, ja, men nu jobbar jag på så tar jag en mikropaus. Och så jobbar jag på så. Jag är ganska bra på att njuta. Men jag är inte så bra på att göra det bara så ändå. Utan då ska jag ska också jobba hårt för att förtjäna det. Okay. Men sen är det också ett sätt att liksom hitta sina rutiner som passar ens eget liv. För det tycker jag är lite så här negg emot att dag också med sociala medier och sådär, så är folk så bra på att visa upp hur de lever sina liv och att vi är så duktiga då på att tänka att vi ska leva våra liv likadant. Och där tycker jag att man måste att hitta sin egen grej lite grann. Och jag försöker att inte hetsa så mycket som jag skulle kunna göra eftersom jag tränar mycket, så vill jag kanske inte lägga upp så mycket som jag tränar, för att jag vill inte att man ska känna den pressen om man skulle följa mig och sådär. Men däremot så känner jag ändå att
hitta någonting som passar en själv. Och för mig har det varit att jag tränar jättetidigt på morgonen till exempel. Och så blev det på grund av att när jag jobbade mycket med Champions League och så och Formel 1 också. Då jobbade vi på kvällar. Och så reste man på dagar och så det var ju månaderna som fanns. Det fanns liksom inget annat sätt. Och då har jag ofta gått upp svintidigt och tränat. Och sen har jag powernappat istället då. På flyg och såna saker. Eller på bilar och grejer. Men den här morgonträningen. Det har blivit liksom min rutin. Som många kan tycka är ett typiskt som det jag straffar mig själv. Och jag piskar hårt. Liksom. Men för mig är det min, det är min tid. Där jag känner att jag är inte avkall på något annat. Av sömn då. Men inte på något annat. Utan när jag är hemma så går jag upp och tränar innan familjen vaknar. Så jag behöver aldrig missa någon, av det, någon tid med dem, och på resande fot så är det, det enda sättet jag vet att det blir av. Och det har också blivit så här, ja, men där tycker jag att jag har hittat något som har blivit min grej, för jag har rest till så otroligt mycket länder och städer utan att se dem, utan att uppleva någonting förutom flygplats, arena och hotell. Och då har löprundorna på morgnarna, så när jag har sprungit i alla dessa städer och bara när städerna vaknar så här, när de börjar dela ut posten eller öppna affärerna. Och det är mina minnen av varenda hela stad i världen som jag har varit i. Så att där tycker jag att det behöver inte alltid vara att alla ska, man ska gå på crossfit eller man ska inte vet jag, yoga. Så man hittar sin grej och bara göra det man själv tycker. Liksom. Och jag, där tycker jag ändå liksom att man får stå på sig lite i att vad passar mig då? För att om jag skulle börja talla på det, då kommer jag inte, då, det är min enda rutin jag kan hålla. Och det, jag kan nog räkna antalet missade träningspass på ett år på typ 2 händer. För att det ska otroligt mycket till för att jag ställer in ett träningspass. Men det är också det enda rutinen jag kan hålla. Och då är det min grej. Och så sen känner jag liksom att jag äter inte, jag äter nytt, men jag gillar vitt bröd. Jag tycker det är väldigt gott med vitt bröd. Ja, men då, det är så otroligt underskattat. Eller liksom, det ska vara så, man ska äta så hälsosamt, man ska inte äta vitt bröd. Ja, men det är min, jag gillar verkligen vitt bröd. Så det kan vara en sån grej som jag undrar mig hela tiden i och för sig. Men att sätta mig ner och äta en bit vitt bröd, direkt, då, det här har vi min mikropaus. Så att också bara så här, inte försöka leva efter någon annans liv, utan hitta så här, vad ger mig någonting. Och det tycker jag också att hon psykologen som jag har pratat med har varit väldigt duktig på, att ja, men du gillar ju, sätt dig där med din kopp kaffe eller ett glas vin, eller att man också bara så här gör sånt som man själv tycker är nice för en själv. Så det låter som mig att du börjar titta inåt för dig själv, så här, men vad tycker jag är viktigt, och lite grann strunta i vad utomstående världen egentligen tycker. Och den, det är också igen skitligt att säga, jättesvårt att leva efter. Men absolut. Och där är det samma sak där. Man har ju fått många råd i olika skeden i sin karriär och sådär. Och det är igen liksom, det, ska man bara lyssna på vad andra tycker och tänker, och det finns inget kvar av en själv till slut. Och det är så himla ointressant att bli som någon annan vill att man ska vara. Så att den, nej, det är nog. Och alla som man tittar idag då, med nättroll och hat och grejer. Det är fruktansvärt. Och jag är väldigt skonad. Så jag ska nog inte uttala mig på det sättet. För att det är klart att det är hemskt. Men fasen, den ska se åt mig vad jag ska göra och inte. Liksom. Det tror jag nog, för mig har hatarna som lyckligtvis har varit få, men de ger bara mig bränsle alltså, till att göra min egen grej. Att aldrig liksom lyssna och inte vika ner sig. Och jag är ett barn, och så mycket råd som jag fick om hur det skulle funka med min karriär och barnet. Man kan ju inte resa runt när man har barn när man är kvinna. Och det är också så här som jag bara, vänta nu, håll min öl. Så ska jag göra det. För att jag känner bara att det, vem har någonsin sagt så till en man under alla tider? Att nej, nu måste du byta jobb om du ska få en bebis. För du kan inte resa när du har ett barn. Och sånt där, det driver bara mig. Alltså det,
när folk ska bestämma över mig, då blir jag, då det blir bara en drivkraft. Så att där lite grann liksom att, precis som du säger, lyssna mer på sig själv, men och också våga kontra, liksom, gå sin egen väg och inte låta sig påverka så mycket. För jag ser också så många som mår så dåligt över att hur man tror att andra mår. Och allas liv ser så perfekt ut och man förväntas vara på ett visst sätt. Och jag känner bara att, tvärtom känner jag nästan. Jag vill inte alls vara som alla andra. Det känns jättetrist. Hur börjar du, eller hur gör du för att titta inåt då, tänker jag? Eller så här, lyssna på den här, din inre röst någonstans. Men det här är det jag vill göra, det här är viktigt för mig. Hur gör du det? Alltså, mycket tror jag nog är att jag... dels när jag typ springer och tränar så tänker jag mycket. Jag löser mycket problem på löprundorna. Och också, det är också sett någon form av terapi för mig också, vilket kan vara lite farligt för att bli en quick fix, men att man ändå får ett endorfinpåslag, så jag kan må hur dåligt som helst innan, så mår jag alltid bättre efter att jag har tränat. Men sen också att jag försöker att visualisera mycket, försöka tänka vad skulle jag vilja då? Kort och långsiktigt. Och inte, för jag har inte den typen av mål med att ja, men jag vill bli det här eller göra det här. Det var ju lite för sent liksom. Men snarare att bara att vad skulle vara optimala om ett år? Eller hur skulle jag vilja att mitt liv såg ut då? Eller försöka och dagdrömma mer. Jag gillar ju fantasigrejen. Det är därför jag höll på med teater. Så jag tycker om att använda fantasin. Så att försöka också tänka lite mer så. Men vad skulle jag kunna... Och det är ju flera gånger om per säsong så tänker jag så här, nu ska jag nog byta jobb helt. Göra något helt annat. Sen gör jag oftast inte det. Men för jag gillar ändå tanken att känna att man kan göra vad som helst. Liksom. Mm. Och sen jorden, livet. Det finns inga begränsningar. Sen det är lite läskigt det med att jag som har älskat resorna för att den ger den frihetskänslan. Jag kan bo vad jag vill. Jag kan leva hur jag vill. Men nu, idag, så är den läskigare för att man inte kan resa hur som helst. Och jag tycker att det är en lite läskig känsla med efter corona. Att hur kommer man bli ännu mer fientlig och liksom rädd för annat än vad man var innan. Och det hoppas jag att det inte blir så. Men den känslan har jag alltid haft att världen är din. Liksom. Gör vad du vill. Och det kanske beror på att jag flyttade tidigt och kom till en helt ny kultur och nytt språk och fick ett helt annat liv i Spanien än vad jag hade i Sverige. Och att den känns här ett befriande. Liksom. Man kan ju göra vad som helst. Du kan ju byta allt. Om du skulle vilja det. Men också lätt att det blir en flykt. Mm. Att man tänker att jag drar. Jag flyr. Mm. Ja, det är båda världar någonstans. Mm. Tänker jag. Finns det några mer frågor som du brukar ställa dig själv? Jag tänker att alltså det som jag kan ju vara lite för spontan kanske i att jag bara vill massa saker utan att veta varför jag vill det. Och det har jag försökt bli bättre på. Att tänka, men är det här verkligen någonting jag vill och varför då? Varför skulle det här bli bättre? För jag kan ju vara så här, det vill jag också göra. Och så sen så bara, eller att jag påverkas för mycket av att jag är spontan och att det bästa oftast kommer när jag inte söker det. Jobb eller något annat också. När jag är på jakt hela tiden, det är inte då grejerna kommer, utan de kommer ju ändå. Och att försöka lite mer känna att kanske göra en eller två saker ordentligt än att göra 1000 saker samtidigt och försöka fråga mig själv lite grann att vem jag gör det för. Vill jag verkligen göra det här? För jag kan engagera mig väldigt mycket grejer samtidigt. Och sen få dåligt samvete att jag inte kan göra det fullt ut. Eller att jag försakar någonting. Och sådär. Så att det är väl en sån där grej som jag i alla fall försöker tänka mer. Att är det här någonting som jag verkligen behöver göra. Och mår bra av att göra. För ibland är det lättare att säga ja än att säga nej. Bara för att det är lättare. Och sen så måste man ändå göra det. Och man kan behöva öva upp att säga nej. Och skala bort ju. Och jag har inget problem med det
i liksom privatliv och med sysslor. Jag är ju väldigt obrydd av, jag är väldigt stökig och liksom kaosig. Så att det är inget så här att ja, men jag måste hinna städa liksom, som skämt. Jag vet inte hur man städar eller lagar mat eller något sånt. Så det är aldrig sådana saker, utan det är mer liksom att om någon vill att jag ska engagera mig så mycket. Det har varit mycket välgörenhetsgrejer som ger mig mycket. Men där jag ibland känner att det, istället för att göra en grej ordentligt, så gör jag väldigt, väldigt mycket av allting. Och sen blir jag, det är lätt att det blir för mycket. Mm. Förstås. Och att man gärna vill hjälpa till och säga ja, tackar jag till jobb och sådär. Så att det, och det tror jag är fasen, det är ju det bästa med att bli äldre, att man orkar inte längre. Man orkar inte vara så på tå, så att det blir mycket enklare att säga nej. Ja. För att man, det är liksom inget alternativ. Man bara, nej, det där orkar inte jag göra, det får någon ung och hungrig göra. Den är ju superskön, särskilt i min bransch. Att jag tror att i början så var det så mycket att man kände att nej, men man får inte missa någonting. Så fick man en fråga om att göra någonting, då bara, ja, ja, jag gör det. Nej, men det går bra. Mm. Och nu är man ju så gammal och trött. Nu är det så här, nej, absolut inte, det går inte. Så det tycker jag är väldigt positivt när man blir äldre. Och sen så något som jag tycker också är så här superviktiga grejer som har varit för mig, det är att hitta rätt folk och bolla med. Liksom. Både i jobbet, förebilder eller mentorer. Det finns inte så mycket mentorskap i min bransch. Och det tycker jag är supersynd, för det behöver man ju om något. Alltså någon som är oberoende, för det är så lätt att man använder sig då av närmare kollegor eller chefer, men de har ju ett intresse i ens situation som kan bli fel. Men att liksom bolla med folk som är helt utanför det, och också att kanske ja, men skala bort lite i vad det gäller vänner och bekanta, att foka på dem som man faktiskt får ut någonting av, de som ger mycket positivt. Och inte bara så här ytlighetsumgås. Mm. Utan ta hjälp. Alltså jag har verkligen haft supermycket hjälp av. Dels att jag har haft kollegor som har varit grymma. Och man har blivit väldigt tajt med när man reser runt med dem och sådär också. Men också att jag har hittat mina egna mentorer som jag har fått hjälp av. Med att bara bolla grejer liksom. Och både i privat och i jobblivet. Hitta rätt människor runt omkring sig. Det kanske inte alltid är de närmaste som det funkar att bolla allt med. Men många gånger man bara frågar så tycker ju folk väldigt lite överraskade över att man vill ha deras hjälp. Så att den grejen tror jag är superviktig. Att hitta rätt människor runt omkring sig. Och så sen också tänker jag lite det här med vilken väg man vill ta. Det tänker jag att det spelar ingen roll vilket yrke. Men idag när det är så många som typ vill bli bara kända. Eller vill bli YouTubers. Eller vad man nu. Sådär. Vilken väg man vill ta. Alltså hur mycket av ens privata. Som man är villig att ge. Tänker jag. Och där, det är samma sak där. För mig var det ju lite grann att försöka skala bort alla råd. För många råd var ju av välvilja, men det är också många som bara är besserwissrar och vill ha en åsikt och vill påverka. Men jag tänker samma sak där med allt vi matas med idag, för det låter så tantigt att säga, ja, men idag med sociala medier, men det är inte bara det, utan vi matas ju med så mycket information. Och där tror jag också att det är superviktigt att säga, men vänta, i slutändan då, vad händer om 20 år? Vilka påverkas av hur jag framstår på mina sociala medier till exempel? Jag har varit superstrikt, alltså extremt med det privata på sociala medier. Många vet ju inte att jag har barn, för jag har aldrig någonsin haft med mitt barn på något socialt. Alltså inget, någonsin. Och det är kanske extremt, jag säger inte att det är rätt, men jag har i alla fall övervägt och tagit det många vänder i att vänta, hur hade jag känt? Tänk om mina värsta liksom grejer hade funnits nu för alla att se för all framtid. Det är ju, i min generation så är det ju vår räddning att inget finns bildbevis på. Alltså, och nu idag, det är den grejen lite, det är ganska lätt att snabbt få
fler följare eller bli kändare. Eller liksom som journalist eller sportjournalist eller vad som helst inom den, så kan du ju välja någonstans vad du vill få för genre i det hela. Beroende på vem du vill framstå som och hur mycket privat du vill. Lägger du ut ganska mycket privat så får du ganska mycket tillbaka. Positivt och negativt, tänker jag. Och det är ganska enkelt. Liksom. Du kan ju lägga ut lite mer snygga bilder eller lite mer privata bilder eller lite mer på barn. Så får du olika typer av följare. Och där, bara tänka lite längre. Liksom. Vem vill jag vara om det händer någonting då? Eller om jag liksom hamnar i en helt annan sits. Eller vad händer? Konsekvenserna av hur det här jakten på likes och jakten på bekräftelse. Det är också som de här ställer sig de här frågorna. Liksom. Om jag får bekräftelse av att lägga ut bilder på mitt barn. Eller vad det nu må vara. Men hur påverkar det mitt barn om 10 år? Du vet, alla de grejerna kommer ju väldigt mycket med mitt yrke. Men där, alltså vilken väg? Är det värt det? Jag tycker inte det. Och för mig så tror jag att det har varit en nyckel i... Om jag hade gått en annan väg så hade jag säkert fått andra typer av programledarjobb eller så. Som kanske hade gjort mig kändare. Och kanske gett mig mer pengar. Men min trovärdighet inom det jag gör. Och att jag inte får så mycket skit inom det. Beror nog mycket på att jag har hållit det privata väldigt privat. Och det andra liksom får vara jobbet. Tror jag. För att det blir liksom... Det är svårt. Det finns 2 nycklar, för det blir mycket snack om näthat och troll. Men jag tror att för mig har det varit 2 nycklar. Det ena är att jag har varit på plats från början. Och det är svårare att hata på någon som står med Messi än någon som sitter och pratar om Messi, om man säger så. Det blir liksom min trovärdighet blev större tidigare för att jag var där med spelarna i ett tidigt skede. Och det är bara tur. Liksom. Men det andra är nog att jag har liksom inte gett något att haka upp sig på. För att jag har hållit mig privat. Att jag har liksom, man kan haka upp sig på hur jag pratar och ser ut. Alltså sådana saker. Men jag har inte liksom delat med mig så mycket av mitt privata. Och då blir jag ganska ointressant och, för många. Och då är det svårare att hata på en. Så att där liksom, lite det här, vilken väg? Och vad är det värt? Och det är precis samma vi pratade om tidigare ju. Vad är viktigt för mig? Är det viktigt att bli så omtyckt och så känd eller så rik eller så vad? Eller att göra något som jag tycker att jag är bra på och som betyder mycket för mig. Och hålla det privata så pass privat så att när någonting faktiskt händer så vet inte hela världen om det. Den har ju varit en nyckel för mig. Alltså att om jag drabbas av någonting, då är det mina närmaste som vet det. Inte hela Sverige och inte... skvallertidningarna. För att jag inte har valt den vägen. Men det där är lite olika. Men medans min utmaning då istället har ju varit att jag har inte drivits av det här att jag vill synas och få pengarna, men mer av att jag måste jobba. Jag har känt att jag måste förtjäna, att jag måste vara duktig, jag kan inte sitta och vänta på jobben. Jag måste liksom ha kickarna i att leverera. Och det är något jag måste jobba med istället. Men att liksom fråga sig lite grann. Vad är viktigt? Vilket är ju svårt. Men otroligt intressant. Om man väljer att se det som intressant. Som du sa inledningsvis. Liksom, att det är så intressant. Ja, men då är det ju lättare. Om man ser det som ett intressant projekt. Sig själv som ett intressant projekt att jobba med. Är ju lättare än att man bara ska vara deppig och svår. Ja verkligen. Men att vara, som du säger, intressant. Att man så här hitta nya sidor av sig själv och så här förstår hur man fungerar och vad man tycker är viktigt och vilka man vill umgås med, som du också säger. Det är ju verkligen en pågående process hela tiden av att jobba med det. Och precis så. Som du sa också tidigare, just där att det är då man blir en bättre människa, det är då man blir bättre på sitt jobb, när man faktiskt vågar söka det. Det är ju inte så att du nödvändigtvis finner lyckan, men du kommer ju att utvecklas och du kommer ju förstå andra mer om du förstår dig själv och vice versa. Alltså det är det där. Det är en process i allting. Det är det som är så intressant. Vi är så duktiga på, jag som då jobbar med sport, liksom, är duktiga på att förstå att man måste träna kroppen för att kunna
fixa en viss idrott eller bli bättre på någonting. Men vi kan inte applicera det, eller jag har svårt att applicera det på mig själv. Att jag måste träna på att liksom lyssna på sig själv eller styra sina egna tankar eller ta hand om sig själv bättre eller vad det nu kan vara. Att man måste träna på saker med sig själv också. Ja, exakt. Det kommer ju inte bara, det är grejer som man måste träna på som du säger. Det är sånt man behöver förstå. Det här måste jag jobba på. Det kommer ju inte bara. Nej, utan av att jag tänker på det. Men det börjar att jag tänker på det och blir medveten om det och sen ut och gör. Mm. Oftast är det ju det som behövs bara, tycker jag. Någon slags medvetenhet om det. För att då lättar det ju lite. Känslan blir lättare om man bara blir medveten. Man bara lägger fram något. Alltså, aha, här har vi det här. Mm. Nu har vi det på bordet. Okej, då är det ju lite lättare. Ja, men precis. Då blir det lite mer framför den någonstans, tror jag. Man, man kan se det och förstå det lite mer. Jag tänker, du kanske har nämnt de här grejerna egentligen tidigare, men vilka är dina två mest underbara upplevelser i livet? Och de behöver inte vara självklara. Alltså det är ju, när man har ett barn så måste man ju säga sitt barn, men det är ju heller på ett sätt intressant, för att det är ju, att föda ett barn, att det skulle vara, det är klart det är underbart på ett sätt, men man ljuger om man säger att det bara är underbart. Så att ha ett barn eller att ha haft förmånen att få ett fantastiskt barn är ju definitivt ett. Men om man ska se det lite ytligare än så, så för den blir så given, så är det väl alltså någonstans det jag är mest glad över, som har gett mig mest, tror jag är dels mycket kopplat till mina liksom resor, och att jag som liten fick en till, inte bara ett språk utan en kultur till. För det var lite av en kulturkrock i början och flytta till Spanien. Men att när jag idag umgås med min bästa vän som jag träffade då när jag var 11-12 år, som är en spanjorska med en liksom helt annan bakgrund än jag. Och våran, just det här vad hennes liv har gett mig. I att jag idag kan vara i Spanien och sitta i byn och snacka liksom fotboll med till höger och vänster. Och det är högljutt och det är barn och det är tanter och farbröder och det är tapas. Och jag känner mig så hemma i den kulturen. Liksom. Det är jag. Att ha fått en till kultur som jag känner mig lika hemma i som när jag får äta sill på midsommar i Sverige. Så alltså den grejen gör att jag väldigt ofta känner mig väldigt lycklig i att antingen komma hit till Spanien där jag är nu eller till Sverige. Så att den biten är oftast en grund till att jag känner mig så lyckligt lottad. Att jag älskar båda delarna liksom av kulturerna. Och sen så tror jag att det är mycket resorna som jag har fått göra i och med mitt jobb som man kanske inte skulle gjort annars. Som också har gjort att jag har rest sen privat för att jag liksom har varit i något land, nära något land som jag också vill åka till. Eller vad det nu kan vara. Men många resor som, där det inte alltid har varit, det är inte alltid de här positiva minnena utan just att jag älskar kontraster, det är det bästa jag vet, kontrasterna i att ha varit i en månad i Ufa, i Uralbergen, och det var dessutom i och för sig mitt barns första resa var väl hit till Spanien, men andra resan som jag var pyttebebis liksom var till Ufa. att vara en månad i Ufa som är stället verkligen Gud glömde och som är alltså så annorlunda, till att ha hängt i Mexico City där man liksom blev varnad över att det skulle vara läskigt och farligt, och ätit den med fantastiska mexikanska mat och med verkligen lokalt folk också, och fått gå på lucha libre wrestling och liksom ja, men alltså såna, varit och hängt med, tittat på fotboll i verkligen i favelan i Rio. Alltså alla de kontrasterna. Det gör en så himla
rik på minnen. Och att jag fått upplevt det väldigt mycket med mitt barn också, som också har sett så mycket och varit med om så mycket. Men just att, visst är det härligt att vara på en ö, på en maldivisk ö och snorkla. Men det är nog mer de här skitiga ställena där man bara får känna att man lever och känna att det är ett helt annat, något helt annat man upplever. Jag älskar när man kommer någonstans och får känna att det här är inte vilken stad som helst, utan det här är något helt annat. Och de, alla de små stunderna där man bara, wow, var är jag? Så jag fastnade i Peru en gång, det var inte så länge sedan, det var inför fotbolls-VM för 2 år sedan. Mm. Så gjorde vi ett reportage i Panama. Om Panama som fotbollsland är ju ingenting. Och att de kvalade till VM var ju liksom det största som har hänt landet. Och det blev nationaldag av den dagen. Och det, så de gick bananas. Men de tog ju också till VM på en match som var helt sinnessjuk. För att inget var okej. Okay. Alltså det var någon gudshandsmål. Alltså ett oriktigt mål. Det var en dam, en tant som jobbar på arenan som sprang in och låtsades svimma på planen för att fördröja tiden. Och polisen sa att henne att ligga kvar för att tiden skulle gå. Och så var det en spelare, det blev en jättelång historia nu, men det var fantastiskt. Det var en spelare som bara satt på bänken. Han spelade inte en sekund i att ta dem till VM. Men när bollen kom i närheten av honom så sprang han upp och tog upp den och sköt den över läktaren för att också fördröja tiden. Och han blev typ precis som den här tanten, vilket är helt sjukt, någon slags nationalhjälte. För att han då egentligen fuskar sig till att de tar sig till VM. Och då kände vi så här, vi måste åka och träffa den här killen. Och då spelade han i någon 3D-liga i Peru. Typ. Så vi åkte dit och fastnade i Peru för att det var någon form av risbönderna strejkade. Och det var sånt där, det var ett dygn som jag tänkte, jag kommer aldrig komma hem. Jag kommer aldrig få lämna Peru. För att det var läskigt och det var liksom, vi kom ingen vart och vi hade ingen mat och ingen hjälp och bönderna hade påkar och tjurar och det var sånt kaos. Och jag har så mycket liksom filmer med min mobil där man i början är så här, kolla, och sen så bara, alltså jag var så tårig hela tiden för jag tänkte, vi kommer aldrig att komma hem från Peru. Men vi gjorde det till slut och det dygnet, jag var så fruktansvärt trött och ledsen och sliten. Men det dygnet, alltså jag minns ju känslan så väl. Det är då man vet att man lever liksom. För de där bönderna är ju i det där hela tiden. Och den misären som var i den lilla byn vi fastnade i Peru. Det är ingen synd om oss som var där i 1,5 dygn. Men att ha upplevt det på det sättet. Alltså de där minnena, det är så mycket det är så mycket coolare än en VM-final. Det är verkligen det. Alltså det är mäktigt att vara på VM-finalen i Champions League. Jag har gjort 9 Champions League-finaler tror jag. Supercoolt. Ja, det är det. Men det där liksom. Att försöka förhandla sig ur en risstrejk. Och få åka därifrån. Och liksom. Ja. Och också den känslan när vi väl tog oss till ett hotell. Och frågade om de hade vin. Och man hade den här målbilden. Jag måste få duscha och jag måste få dricka vin. Och så kom man dit och satt man på duschen så var det så här brunt vatten som kom ner. Och så säger de att ja, men de har vin. Och så går jag dit och sätter oss, jag och min kameraman. Sätter oss där och så kommer de in med en Baileys och ett så här portvin. Ett varmt portvin. Man bara, nej. Det där känslan av besvikelsen av att det där bruna vattnet och att de tyckte att Baileys var vin. Men de stunderna, så man känner, då känner man att man lever. Det är inget annat finns ju då liksom. Det är bara där och då. Mm. Så sånt gillar jag. Kontraster liksom. Och att se, fatta att världen är ju så stor. Det är ju så liten del som vi håller på att älta vårt skit i. Ja. Det är jag väldigt glad över att man har fått uppleva såna stunder. Ja. Och att jag tog mig därifrån. Också bra. Ja, det var en jäkla story alltså. Till en helt annan grej då. Vad skulle du vilja, vad vill du lämna efter dig här på jorden?
Jag tänker att förutom att ha uppfostrat ett barn som inte gör någon som helst skillnad på människor eller kön, eller som är helt jäkla fördomsfri hittills, alltså ta i trä, men som har sett så pass mycket tack vare mitt yrke också, så att han inte för en sekund reflekterar över om någon ser annorlunda ut eller har slöja eller har en annan hudfärg eller inte har några skor på sig. Alltså du vet, de grejerna, det tycker jag vore så jävla häftigt om man kunde gå hela vägen med det. Att någonstans ha lämnat för ens eget barn i alla fall. Gjort så att ens eget barn har alla förutsättningar att vara en bra människa. Så det är väl det viktigaste. Men sen så tänker jag också att någonstans så hoppas jag att jag med åren och man också får mer tid kan kanske vara den förebild och inspirera folk på det sättet som jag många gånger hade behövt. I att jag också i mitt jobb var en av de första, definitivt inte den första liksom kvinnliga sportjournalisten, men i Champions League till exempel så var vi var två när jag började som åkte runt med Champions League-cirkusen, om man säger så. Att det nu har blivit 50-50 och att det är så mycket tjejer som inte bara liksom att tjejer har kommit in och är med, utan de har också de viktiga rollerna i den stora fotbollen ute i Europa. Att ha sett den delen, då tycker jag ändå man har plockat upp mycket på vägen, och där tänker jag att man i framtiden kanske kan vara på ett eller annat sätt mer mentor åt andra i något som där man kanske har nytta av den resa jag har gjort inom mitt. Och sen så brinner jag ju mycket för olika välgörenhetsdelar och bland annat jag kommer från Sandviken och där har man varit otroligt bra på att hjälpa de som behöver det mycket genom idrott, och man har ett projekt som heter Framsteget som är mycket att genom idrott eller rörelse eller bara gemenskap liksom inkludera istället för exkludera, och jag älskar det. Och deras grej när man frågar varför de gör det är så här, för att vi kan, och det tycker jag är så jäkla bra, och det har jag också själv känt att jag kan ju också vara med och hjälpa i det. Så att någon dag tänker jag att jag ska ha tid att engagera mig ännu mer. Nu gör jag så mycket jag kan i det, men i den typen av frågor, att kanske genom sporten och idrotten som är det jag har hållit på med mest eller inte, men att hjälpa dem som behöver en hjälpande hand lite mer. För att det är ju otroligt givande när man väl gör det, och man kan ju göra det ganska enkelt idag. Det är ganska lätt att hjälpa till. Så att det är väl det jag känner att jag vill göra mer av. Jag gillar inte när det exkluderas, så att allt man kan göra för att inkludera folk, det kommer jag nog att engagera mig med i alla fall när jag, ännu mer än vad jag gör idag. Den gillar jag, den faktiskt inte hört tidigare, men den var väldigt bra. Inkludera istället för exkludera. Det borde vi göra mer, tänker jag. Alla egentligen. Ja, precis. Och inom allt. Alltså, precis allt. Det finns så många som har sagt så många, många bra grejer inom det. Men bara det att kan man så bör man. Och också att en kvinna som har varit väldigt hjälpsam och förebild för mig sa till mig att hon ser som sin skyldighet att lyfta minst 100 bra kvinnor under sin livstid. Och då känner jag så här, wow, vilken bra. Tänk om man bara kunde tänka så. Istället för bara fokusera så mycket på sig själv. Att tänka att men jag ska hjälpa se så många andra. Det är en jättecool tanke tycker jag. Bara sprida lite istället för att stänga. Verkligen. Häftigt. Mm. Till den sista frågan då. Hur tycker du man är när man är sin bästa version? Hur är man då? Ärlig är väl egentligen det enda ordet som poppar upp. Att vara ärlig mot sig själv.
För att det går ju inte annars att bli sin bästa version. Och utan att vara ärlig mot sig själv vet man inte vad den versionen är. Det går ju aldrig att hitta den om man inte är ärlig mot sig själv. Så att jag tänker att det är där någonstans det måste börja. Att vara ärlig med sig själv. Och sen så tycker jag att jag blir min bästa version av mig när jag hjälper och tar hjälp av andra. Alltså när man hittar någon slags gemenskap. Men man är ju starkare tillsammans. Så enkelt är det ju. Och jag har alltid stärkts av de här ögonblicken där folk kommer samman. Och det blir väldigt tydligt här om häromdagen så var det årsdag, eller det var 2 år sedan då, som Jimmy Durmaz ställde sig och höll ett tal för inför kameror och oss journalister efter att ha utsatts för extremt mycket hat efter en förlust mot Tyskland. Och då när jag tittade på de bilderna så mindes jag så himla starkt att det var en sån här stund som man aldrig kommer att glömma. Och det där tror jag någonstans att alla som var där, vi journalister, i laget, kring laget, har nog aldrig känt sig så starka som, och så enade som man var då. För det var liksom kärlek mot hatet. Och den grejen, alltså jag tror inte man kan bli sin bästa version av sig själv, själv. Det är liksom, kärleken måste vinna. Eller jag tycker det är mindre klyschigt att hatet får aldrig vinna liksom. Aldrig någonsin. Och det måste vi göra tillsammans. Så att ingen blir sin bästa version av sig själv om vi inte gör det tillsammans och försöker hjälpa varandra. Tack så mycket för ett ärligt och skönt samtal, Frida. Tack detsamma. Tack. Grymt ju.